här är en mycket berömd pianist som ni just nu lyssnar till. Ja, kanske inte så mycket som pianist, men som filmskådespelerska. Hon kallas för Pippi Långstrump och heter Inger Nilsson, 9 år och hör hemma i det lilla östgötska samhället Kisa. Hur har de sista timmarna varit, Inger? Ja, bra. Presenter, blommor har kommit. Var det mycket folk i huset? Ja, 20 stycken. Fotografer, journalister och så släkten. Du är en riktig kändis nu. Hur tar du det? Ja, som vanligt. Det är inget konstigt med idolskapet. Nej, det får inte vara liksom. Får inte vara. Nej, jag tycker inte det. Det ska inte vara om en filmstjärna är väldigt, väldigt känd. Då ska den inte bara... tycker jag den ska vara lika som en annan person. Mm.